Ja, det var jättesvårt. Vad vi kämpade med att få någon att åka över till... Jag ska bara lägga mig och dra ut magen lite. Så att du får mer mat? Oh, fan, vi kommer inte klara det här på grund av händelsen. Jo då, ta det lugnt bara. Jag ska bara sträcka ut. Det måste vara paskalle man är på. Och sen så när vi hade fått det så skulle vi också få tag på... Vi skulle köpa den danske Ole, rågbröd, och nu låg den vuxen dansk öl i alkoholfritt. Och då tänker jag att jag lägger mig på rygg och sträcker ut hela mig. Och sen skulle vi... resten. Men jag har drygt en kvar. När vi fått det så skulle vi äta det här då. Smaka av det där. Det är inte enkelt. Och sen varje gång vi skulle åka i en bil, liten i maten, då skulle vi lägga...